in och kladda på besticken i köket och få ett eget matprogram. Är ni nöjda med samarbetet och frukten av det här? Vad säger ni? Jag vill bara presentera Soran Ismail som sitter där, som är alltså yngste någonsin och var med i parlamentet. Ja. Ja, det är så skönt för oss lite gamla rävar. Att det äntligen kommer in en ny generation och liksom bara lite nytt blod liksom. Ja. Så att... Jag tycker också det är skönt att man får ta med barnen nu till det här programmet. Vad säger du, Annika? Ja, visst, det är underbart. Är det Leif Pagrotsky som är pappan, eller? Ja. Ja. Men han blir lite större. Jag går undan här, va? Men Carl Bildt och du har ju haft otrolig tur, får man säga. Historia. Det hade vi. Men... Känner du att vi är med här, Björn? Ja, jag tycker det är kul. Hur gammal är din mamma? Min är 50 plus. Aktuella rapporter, huvuddebatten, och efter den senaste tidens oroligheter i Tibet så höjs nu röster för att vi ska bojkotta OS i Kina. Men undrar jag om vanligt folk också kan agera, och i så fall hur? Ska vi rent av visa vårt missnöje mot kineserna generellt? Vad säger ni? Alla år som politiker när man sitter och diskuterar fred och skatter och skit, så är det ju det här jag har tänkt på. Hur ska vi jävlas med Kina? Ja. Och nu äntligen. Och jag vill bara säga att det är ju en nation, det är en fattig nation, och man levt i förtryck väldigt länge liksom. Så det är lite enkelt egentligen. Det är ju som att sparka på någon som ligger. Det är mycket lättare. Och jag vet precis hur vi ska göra. Det finns så mycket man kan göra egentligen. Men om vi till exempel ställer oss i hissar, vi åker dit och ställer oss i hissar och småpratar med dem. När det är tråkigt att småprata. Små grejer. Sitter lite för nära i bussen och sånt. De räknar ju fortfarande på sån här kul... Vad heter det sån här kul? Kulram. Ja, kulram. De räknar fortfarande på sånt. Vi kan åka dit och bara ruska om alla dem. Bara ställa till som fan. Men när vi åker ut i rymden så är det sista man kan se, det är ju kinesiska muren liksom. Då kan vi demonstrativt bara titta åt ett annat håll. Vi har inga direkta siffror, men vi brukar säga 22-23 gånger ska man, då får man vara hemma sen, om man har det så många gånger. Men kom ihåg då att är det mindre än en matsked, då är det fortfarande en fis. Var kommer den här statistiken ifrån, Björn? Den här mätningen ifrån? Ja, det är egna mätningar. Vad säger ni? Hur ska vi... Jag tycker... Det som är viktigt är att vi får in nya ord. Vi behövs ord i svenskan. Det är någon motsatsord till törstig finns inte till exempel. Eller om man säger det här, flera rädda lejon, ett rätt lejon. Det finns ju ingen bra ord där. Nej. Eller om till exempel man kommer hem till sin lägenhet och så står det bara 10 fotomodeller bara klätt av sig nakna och bara hoppar omkring och vill brottas med en i olivolja. Mm. Något bra ord för det liksom. Så att man, så man slipper hålla på och bara berätta om. Könssjukdom. Ja, så här. Men du, om vi pratar om public service här kontra reklam-tv, alltså vilka goda frukter kan komma av reklamen? Fast nu, för du säga, jag kan inte hacka på Björn. Alltså det är ju som att skriva på sitt avskjuts, alla älskar Björn. Om jag hackar, alla kommer ju hata mig. Om jag... Okej. Okay. Hej, jag heter Björn. Jag ser ut som Idol-Ola med en lesbisk frisyr. Och jag heter Pia. Jag har inte fått min mens på flera år! Så, då är det ett tips från coachen med Björn Gustafsson. Björn, det är ju påska nu, va? Och det betyder ju semester för många, men också ensamhet och fylla för andra. Vad betyder påsken för dig, undrar jag? Om jag minns rätt så är det att det är Jesu död och uppståndelse. Ja, men... Och sedan 300-talet har det utvecklats till en hel vecka, viloveckan, med palmsöndagen, dymmelonsdagen, skärtorsdagen, långfredagen och påskdagen. Men jag tänkte ett mer personligt perspektiv här, det känns som att vi är lite robot, va? Finns det någonting som betyder någonting för dig? Har du gjort en egen tradition av påsken som du gärna gör när du... Anders, lyssna. Ja. What up? Okej. Okay. Bara gissa vad det där betyder, men fortsätt gärna. Okej, du vet Anders, om man säger så här, va? Jag baxade värsta påskägget igår. Ja. Och nu undrar jag, vill du köpa? Vad ska jag köpa eller ska jag köpa? Eller, och var finns det ägget? Anders, seriöst, hur mycket para får du för att sitta i denna panel? Du sitter här varje vecka, jag tänker hur mycket para... Hur mycket jag får para? Du behöver inte... Okej, du behöver inte vara rädd för Aina, du vet. Utan bara liksom mellan dig och mig, hur mycket bara du får liksom.
Vad är para för någonting? Lyssna. Ja. What up? What up? Ja, jag är med dig där. Ja. Ja. Men du, har du några speciella, har du några speciella förberedelser under påsken eller inför påsken? Nej, jag brukar samla så här människor som jag tycker om så här. Mm. Typ ja, men så här nära kära eller folk som bara typ samlas för att de tycker om mig, och så bara ställer jag dem på rad så här och bara fiser dem i ansiktet så här en efter en. Varför? Det är ganska otrevligt. Ja, det är taskigt gjort, va? Ja, det är jättetaskigt. Vänta, ska vi se, vi ska se, kolla har jag någonting här förresten? Om du har någonting där? Ja, har jag något? Nej. Nej, så mycket bryr jag mig om det. Ja. Så jag brukar säga så här: en publik för mig, ja, det är typ så här, jag brukar se dem som en person så här, så jag försöker liksom läsa av så här, vad heter den här personen? Och den här publiken känns som att den heter typ Douglas. Så känns det. Lite vad så här, Douglas? Det känns som att Douglas kanske hoppar av skolan lite för tidigt. Ja. Kommer liksom inte in på komvux. Lite så känns Douglas liksom. Vänta, kan vi göra så här sen. Douglas kan ju skriva ner på en lapp vad han tyckte om det här programmet och bara spola ner i toan, för så mycket bryr jag mig. Och, är det så? Men du värnar du? Men har du nej, bara, men vänta, ja. Douglas var skitfull en gång på stan. Så kommer fram en kille och frågar så här: du, hur många kromosomer har du egentligen? Och då svarar Douglas så här bara: aha, fler än dig i alla fall. Är det så kom du inte ser dem här? Är det så? Mm. Publiken heter Elin, and I wanna do Elin! Okej. Okay. Ja. Så du har liksom, är du någon form av schizofren person? Du har ju vänt här nu fram och tillbaka. Först gillar du publiken inte, och sen så gillar du dem. Vadå? Va? Va, inte? Ja, först gillar du inte publiken, och du gillar publiken. Hur ska du ha det? Det känns som du lägger ord i mun på mig. Nej. Jag tyckte bara att du vände där på något sätt. Känns det som? Är du ledsen nu eller? Nej, det känns jättelångt. Ja. Men vad är... Nej, men seriöst, det är jättelångt. Ja, du... Herregud! Kolla, det blir ju... Vad är det som har hänt? Har du... Björn, vad är det som har hänt? Kan du berätta? Kan du berätta vad som har hänt då? Vad är det som är... Björn, vad har hänt? Nej, men lugna ner dig nu, Björn. Du måste prata om det. Björn, jag gråter ut hos mamma då. Björn, Gustafsson. Man ertappar med att ha kört med sprit i kroppen, så ryker ju ofta lappen. Därför ska vi se vad Blått parti kan om just samer. Varför är samerna emot vindkraftverk i fjällen? Ja, renarna kan bli snurriga. De anser att det förstör fjällmiljön. Samer och markägare har haft en utdragen konflikt i Härjedalen. Vad handlar den om? Ja, det är om man ska få sätta upp lappar i tvättstugan. Rätten att låta renarna beta på privat mark. Vad har samerna 8 av som vi bara har 4 av? Framtänder. Årstider. Varför är 6 februari så viktig för samerna? För att få ihop ett helt år. Det är samernas nationaldag. Man brukar säga att de flesta samerna bor i... andra hand. Jag vet ju inget om Stockholm är det. Vad är en nöjd? Det är någon som inte är missnöjd. En samisk shaman. Vad förbjöds samerna att göra 1602? Äta med fötterna. Utöva sin religion. Vad kallar man ibland samer lite slarvigt för? Fjällapor. Nej. Lappar, vi har gått igenom där. Inga rätt, men tack i alla fall. Ja, det blev en blå seger. Pia Johansson och Björn Gustafsson 67%. Annika Andersson och Soran Ismail dock 33. Innan vi slutar ska